förskolan idag, alla barn? Ja, idag var det invigning av nya Kubens förskola i Skönsmon. Barnen fick lyssna på Sharon från Idol och dansa, leka och klä ut sig. Vad tycker ni om att det är en ny förskola som är helt nybyggd? Kul. Upprustat. Och bra kul. Och suveränt. Och bäst. Och så tror jag att man får många vänner. Och så vi ska inte bråka som med varandra. Tre förskolor har slagits ihop till en stor med 120 barn när man nu byggt nytt. Men det ska inte påverka miljön negativt, snarare tvärtom. De är byggda på ett helt annat sätt utifrån, alltså, om man tänker traditionella förskolor där avdelningarna oftast är på rad. Här har man ett helt annat tänk där det finns en gemensam yta på mitten och sen så är det olika hemvister som går ut ifrån de här gemensamma ytorna. Så att det blir ett annat arbete, ett annat samarbete med både barn och pedagoger. Höjdpunkten enligt många barn var ändå glassen. Vad tycker du att det var det bästa som du fick göra? Äta glass. Ja.